Ja, nu så ska vi åka och besöka en flicka i hennes hem. Familjen har ansökt om att hon ska få komma hit till centret. Men vi har tidigare sagt nej, här är lite stenar och lite får. Därför att hon har bägge sina föräldrar i livet. Och vi kommer nu att åka för att se hur hennes förhållanden är. Och om det är så att vi ska ändå låta henne få komma hit till centret. Här så verkar det vara där de bor. Ja, nu ser jag hemma hos Poonam och hennes mamma och hennes lillebror. De bor i det här lilla huset här. Hennes pappa arbetar inne i Calcutta på en teashop. Han tjänar 300 kronor i månaden. På nätterna så sover han ute på gatan. Och så kommer han hem en gång i veckan för att vara tillsammans med familjen. De får betala ungefär 150 kronor i hyra för den här platsen där de bor. Situationen för flickan är att området de bor i är ganska svårt för att barnen här bråkar ofta med varandra och det blir också tvister mellan familjerna. Mamman känner att hon kan inte ge barnet den utbildning som hon vill ha. Hon kan inte heller ge henne en bra mat och kan heller inte ge henne en bra miljö att växa upp i. Allt detta kan vi erbjuda på vårt center. Vi kan erbjuda bra utbildning, vi kan erbjuda en kärleksfull miljö och kan erbjuda bra mat. Så vi ska nu titta närmare på hennes situation och se om vi inte kan ändå ta emot henne på centret. Bye bye. Bye Bolo, bye Bolo. Ja, nu så kanske du undrar vilket beslut vi har fattat och om vi ska ta emot den här flickan eller inte. Och vi har pratat om detta med varandra och vi tror nog att vi inte kan säga nej utan vi har bestämt oss för att ta emot henne. Så om du känner att du skulle vilja bli sponsor för henne så får du jättegärna höra av dig. Vi behöver minst 3 stycken sponsorer per barn för att det ska kunna gå ihop sig med alla de olika utgifter som är. Så mejla gärna till oss på mission@arken.org och tala om att jag vill bli fadder för henne eller för någon annan av dessa härliga tjejer här. Yeah, you're a happy people. Yes. Yeah. And it's good to be here? Yes. Yeah, yeah. It's a very good place this and very nice place and very nice girls. So we want to receive more girls here. Okay, bye bye. Bye.